Okay. Oh shit. Brinna ner och mera, var ni var i fara om bomber är allt ni ser om ni med alla era vänner på ni tjänar skulle ha en chans att fly iväg. Skulle ni fara? Hoppa in i en container eller sticka på läga med 100 000 andra livrädda individer. Kanske fly till ett främmande land, hoppas på hjälp med väljande välkomnande fall. Men när ni stiger av tåget, då regnar det eld. Du hade hoppats på att få känna dig jämställd. Men när KKK står på led, då är någonting fel. Du kommer hit för att söka trygghet. Inte mera gräl när ligan flyter i land. Ja, de bryr om sig. Men när det kommer till krita så säger de nej. Våra sin Finland. Öga för öga, tand för tand. Vad skulle ni göra om våra land stod i brand? Våra sin Finland. Liga flyter i land, ja, de bryr om sig. Men när det kommer till krita så säger de nej. Våra sin Finland. Öga för öga, tand för tand. Vad skulle de göra om våra land stod i brand? Våra sin Finland. Hey! Folk du aldrig har träffat är rädda för dig. Men så länge du är loco så är det okej. Fast statistiken säger att folk tänker en vanligare grej. Bland de som färd till landet är nog sådana som dig. Efter att du anpassar dig till en ny kultur går vi ut en kväll och råkar ut för strul. Någon källar på dig så du slår han på truten. Blir tagen av din ljusen där du sedan representerar alla flyktingar. Vem man är utgär och står på samma band. Men ingen glömmer han som orsakar det.